Men det finns mer. Med CCK kan du också skapa helt nya noder och fylla dem med vilka typer av fält du vill. Det finns just nu 172 olika moduler för CCK och många av dem låter dig skapa nya sorters fält. Det kan vara adressfält, bilder, video, ljud, e-postadresser eller andra saker som någon har kommit på. Jag tänkte som exempel skapa en nodtyp för länktips och har därför laddat hem CCK-modulen som ger ett fält för länkar. Modulkatalogen kopierar över till webbplatsens katalog för moduler och sen besöker vi Drupals modullista. Här finns det nu en modullink som jag aktiverar och så sparar vi inställningarna. För att skapa en ny innehållstyp besöker vi Content Management. Här finns som tidigare Drupals två standardnoder, men också ett val för att lägga till fler nodtyper. Så, här ska vi ange ett namn på nodtypen. Här under står Human Readable, så jag anger det som länktips. Nästa sak att fylla i heter Type, och det ska vara Machine Readable. Det betyder vanligtvis små bokstäver och inga AEÖ, så det får bli länktips. Det vi skriver i beskrivningen kommer att synas i listan över nodtyper, så jag anger ett kort tips på en bra webbplats. Här under finns ett antal extra alternativ. Vi tittar närmare på ett par av dem. Under Submission Form Settings kan vi till exempel ändra namnen på fälten Title och Body. Jag ändrar dem till Rubrik respektive Kort beskrivning, för det tycker jag passar bra med nodtypen länktips. Här går det också att fylla i en närmare förklaring för användare. Här kan du skriva ett kort tips på en webbplats du tycker om. Så. Under Workflow Settings kan vi bestämma om nya noder ska vara publicerade, om de ska synas på nodlistan på första sidan och ett par andra saker. Under Comment Settings kan vi bestämma om länktipsen som default ska kunna kommenteras och en rad andra inställningar för kommentarer. Vi bryr oss inte om alla alternativ just nu utan spara nodtypen och gå vidare. Så, i listan över nodtyper finns det nu också länktips. Redan detta är ganska coolt, men vi ska gå vidare och lägga till ett nytt fält i vår nya fina nodtyp. När man lägger till fält finns det alltid möjlighet att använda fält som du skapat tidigare. I vårt fall har vi bara skapat fältet faktaruta och jag vill ha ett fält för att fylla i länkar istället. Jag tar alltså och fyller i fältnamnet Machine Readable. Det blir field-lank. Etiketten blir länk och som fälttyp väljer jag nu den nya fälttypen link och går vidare. Det finns inte så många widgets för att mata in länkar så jag väljer den enda som finns och går vidare. Nu finns det nya fältet länk och vi ska se till att göra lite snygga inställningar för det. I hjälptexten skriver jag skriv en kort beskrivning av webbplatsen du tipsar om. I rutan Required kan vi ange om fältet måste vara ifyllt. Eftersom ett länktips utan länk är rätt meningslöst så bakar vi förrutan. Och då slår det mig att jag fyllt in nonsens i hjälptexten. Det är ju hjälp för fältet länk och inte för nodtypen länktips. Det borde stå något i stil med klistra in en URL till webbplatsen du tipsar om. Så. Längre ner på sidan kan vi ange om användarna ska kunna ange en titel till länken och vi kryssar i att de faktiskt måste skriva i en titel. Ännu längre ner kan vi ange att länken ska öppnas i ett nytt fönster, vilket kan vara bra för att inte tappa bort besökare på webbplatsen. Det finns fler inställningar, men vi ska inte gå in på för mycket detaljer. Istället sparar vi länkfältet och går vidare. Så, eftersom länken är central i ett länktips flyttar jag upp fältet direkt under rubriken och lägger den korta beskrivningen under det. Sparar vi. Så går vi till Display Fields och där kan vi ändra hur och när länkfältet ska visas. Etiketten länk framför en länk känns rätt överdrivet så jag väljer att dölja etiketten istället.
Det finns lite olika varianter för hur länken ska visas, med titeln, med URL eller med något annat. Men vi tar default-varianten för både teaser och not i fulltext. Så, då har vi en färdig och fin nodtyp för länktips. Vi testar den genom att skapa ett nytt tips, går till Create Content och Länktips. Här ser vi förresten också beskrivningen som jag fyllde i tidigare. Så, rubrik, CCK-moduler till Drupal. Länk, title, CCK-modullistan. Och så säger texten under URL-fältet att vi ska klistra in en URL. Den kopierar jag från en lämplig plats. Så där. Och så klistrar vi in. En kort beskrivning. Här finns över 100 moduler till CCK. Och så bläddrar vi ner och sparar. I teaserlistan på webbplatsens första sida syns nu nodens teaser. Rubrik, länk och kort beskrivning i precis den ordning som jag angav. Kollar vi på noden i fulltext så får vi i princip samma sak. Så, klart! Det var i princip allt jag tänkte berätta om CCK. Men kom ihåg att det inte bara är fält för text eller länkar du kan använda, utan också göra nya fält för bilder, datum, e-postadresser, ljud, video och mycket annat. Det finns i nuläget fler CCK-moduler till Drupal 5 än Drupal 6, men med tiden kommer det förstås att ändras. Så småningom kommer du förmodligen också bli nyfiken på att anpassa utseendet på dina fält, och då kommer du vilja kolla in modulen Content Template. Jag har inte riktigt koll på hur den fungerar, men i en framtida screencast kanske jag kan berätta mer. Det var det hela. Tack och hej!